Man skjuter ju inte bara älg, utan man skjuter ju ren också. Och ren är ju samernas egendom. Alltså, det här är ju inte bara tjuvjakt, utan det är ju liksom stöld också, va? Men det är ju så att vissa då har gripits av... Det handlar inte om den här så att säga, husbehovsjakten längre, utan man, man kan sälja kött, va? Och dagspriset på köttet till en skjuten älg är 10 000 spänn idag. Och dagspriset på en ren är 3 000 kronor. Skjuter du 10 renar så har du 30 000 kronor. Ja, jag vet, vid Högved då var det alltid på det viset att vi var tvungna att ta bössa med sig. För fick vi en chans, om det då var ren eller älg, så var det att ta den. För att det gällde att få det så snabbt som möjligt. Och sen var det ju då att försöka snabbt få hem det där. Och det gick ju för det mesta bra utan att någon fick veta någonting. Men... ibland händer det ju att någon har fått nys om någonting, och då var det ju att försöka tysta ner dem med en köttbit. Du ser på fan. En ensam polisman hävdar att det pågår en omfattande tjuvjakt här i bygden. De utpekade männen vill inte uttala sig. Det är elakt förtal, ingenting annat. Bara jävla ljud. Vi har aldrig känt att tjuvjakt förekom. Nej, helvete. Det är ju inte så här att man säger att jo, men är alla i Norrbotten tjuvjägare och håller på med sådant, så ligger det inte till. Det är ingen som tror det. Det skulle vara som om jag trodde att alla stockholmare är som de i Jönssonligan. Det tror jag inte. Jo, nej, men det var bra sagt. Jag tror inte det. Nej. Det här är en historia som är tillspetsad. Ja, den råkar spelas in här, men den kan lika gärna hända i Småland. Eller Värmland. Eller Skåne. Ja, eller Stockholm. Det är tjuvjakt på människor på gator och torg. Ja. En annan sort liksom. Ja. Den här inflammerade frågan har rivit upp djupa sår i det lilla norrbottniska samhället. Hon kommer ju från en större stad och ju kommer till den här bygden då med en slags också... Ja, hon säger att det är ju svårt att hitta vittnen eftersom alla känner varandra. Hon överhuvudtaget är fascinerad av den här liksom att alla är insyltade med varandra. För mig är det svårt att hitta någonting att väcka åtal mot just nu. Och det här med vittnen är ju svårt. Alltså. Jag tycker den film, eller historien, är ändå väldigt... fascinerande just där vad som händer när folk, när man blir rädda, när man sätts under press. Och det är det som trappas upp då i det här, hur de här jägarna tappar på något sätt hela förankringen till verkligheten.